Om jag känner för att bygga någonting, då är jag klar. Du är jäklar. Hej Krattan. Hallå. Hej. Jag älskar den här fina bron som är, oj, jättesvår att hoppa på. Failar man en gång så klarar man inte resten. Jag failar aldrig. Åh, jag hoppar för långt. Jag är sämst, jag suger. Matte, du failar! Nej, jag failar inte. Vi kan inte hoppa fram. Åh, nej. Nej! Kolla! Oh my god! Nej! Nej! Alla filade på den. Kolla! Oh my god! Jag är klar! Matte, du suger. Jag skojar, förlåt, du är så bra. Yeah. Vi klarade... Vänta, vad är detta någonting? Just jag frågade detta en gång innan, vad är detta någonting? Mm, det var inte kollot typ, men, eller kollektivet, men det stängdes ju igen så att... Det här är en riktig sorglig historia. Ja, det är en ruin typ. Yep. Jag vet ju vad, vi gör så här. Vi spar av ruin. Det heter minne blott för oss allihopa. Det här kunde vara någonting utav det bästa som fanns på servern. Det är en sorglig historia. Yep. Vet ni vad? Men det kommer bättre tider. Det gör det. Jag tänker att jag får gå och följa den där jäkla hålet där borta. Så det inte liksom ser fult ut. Ja, ni får ha det så bra. Ja, det bra. Hej då. Hej då. Va? Ja, där. Hello. Har du fått en konkret beställning? Nej, jag ska bygga ett gym. Okej. Det är muskelknuttar här i stan som behöver ett gym nu. Jag förstår. Ska inte du bli en muskelknutte? Jag? Ja. Stark. Ja, kolla, du har ju redan personligheten. Ska du också bli stor och stark i alla fall? Jag vet inte, jag blev lite orolig efter den där feloperationen. Det var Kia som gjorde ritningarna och jag opererade bara efter ritningarna, okej? Okay? Jag menar, visst han fick ett ganska glatt smile ändå, men... Ja, så här, du har ju faktiskt ingen mun alls just nu, så det har varit lite konstigt att få ett smile. Jag kanske skulle behöva en mun. Operera lite mun. Ja, men det var det bra, jag ska gå och ta detta. Ja, lycka till. Okej, okay, lycka till. Säger man lycka till när någon säger att de ska gå på toaletten? Jag vet inte, men det man vet aldrig, ibland kanske det inte går så bra, så man kanske måste önska dem lycka till. Jag ska ta leta upp någon rolig mun. Nu lät det som att du inte var rolig. Förlåt mig, det var inte så jag menade. Är de ens här? Var är vi? Vänta, är de i banken? Eller var är de? Emily verkar vara under marken. Är de... Oh, jäklar! Oj, där var tre pass. Oj, vänta, vad har hänt här? Oj. Nej! Gör det, Kia. Ja, jag tror de är över oss. Är de på dass? Vänta, vad är det? Nej, på dass samtidigt. Nej. Krattan trodde det var möte, men det var bara men Marcus råkade bli så klistrig för Tova att han drog till sig min pika. Vad ska ni göra idag? Jag ska
hugga svamp. Det låter som en plan. Ja. Men jag vet inte riktigt. Det är inte så kul på en event då. Så jag vill typ kidnappa någon med mig medan jag hugger svamp. Vad ska kraften göra då? Varför backar du? jag hörde ordet kidnappa och då blev jag lite rädd. Då blev du rädd. Kraften, jag kommer att ta dig! Oh, nej. Jag kommer att ta dig! Nej men chips, gilla det! Jag är faktiskt konstapel Kia! Bra. Hallå. Hej. Hello. Det tog lite längre tid för jag kollade att min lokala GPS efter nyheter. Jag läste tidningen synka. Du måste ha blivit lite svettig medan du läste på toa för min picka fastnade på dig. Jag måste ta tillbaka nu. Ska vi se. Vänta, är din picka sån här sjukt jävla rötna järnhackan från 1983? Ja. Ja, okay. Ja, det är min. Tack så mycket. Ja, men jag ska ju bygga en liten ett höghus här. Så att det kommer ju kunna vara ett gym och typ toalett och sådana saker. Så. En hel våning kan vara för toalett liksom. Ja. Den understa våningen kan ju vara toalett. Exakt. Och på den övre våningen kan det vara glas ner så man ser folk gå på toaletten medan man tränar. Något som är jättebra i det. Behöver du hjälp? Ja, med design sen hade det varit bra med hjälp. Men just nu är det ju samla material. Så att jag hade ju tänkt att ta och kidnappa någon och samla material. Ja, nej. Kraftan backa undan. Kraftan, vad vill du tänka med? Ja, tack så väl att återgå till mitt arbete antar. Okej. Så då tänker jag typ. Så. Oh. Hallå. Hej. Hallå. Jag är stadens humla. Nice. Vad bygger du här? Jag ska bygga en liten business här. Jag ska börja sälja enchantade tools, vapen, armor. Lite som en blacksmith typ. Ja, det ser jag med den här ugnen här. Ja. Okej, makes sense. Så det... Den blir ju jättefin. Ja, ska jag ha alla mina varor här på i item frames? Men det kommer bli jättebra. Ja, jag ser fram emot att öppna. Och jag ser fram emot att spendera de pengarna jag inte har. Nice. Ja. Det här är rätt ut det mysigaste området så här. Där bor chips, så här bor du och så har ni vatten och har ni en lily pad park och alltså, vattenfall alltså. Ja, jag tänkte det här på baksidan att man kunde göra en bro över till den ön här borta. Oh wait. Om vi går runt här. Här tänkte jag typ, för det så passar också att chips har en liten väg här också. Kan det vara en bro här över? Ja, det är sant. Oh, men det låter... Så här borta är en ravin också. Ja, jag tror det. Oj. Ja, här är jag. Ja. Jäklar. Men det blir nog toppen. Ja. Du svävar. Jag svävar. Wow. Oh, det där tog mycket på mitt liv. Aj, jag har 3 liv kvar. What the fuck? Vänta, vad händer? Oh my. Va? Jag tror han tog i nedre och något sånt där, tror jag. Oh, okej. Okay. det var, oj. Ripp han. Ja, det är mycket som händer. Ja, det är jättemycket som händer. Så. Men du får lycka till med din business. Ja, du får lycka till också. Ja, tack. Hej då. Hej då.
Vad hallå? Kenta? Vad så hände? Oj, varför kommer... Åh, oh, han har sovit i min säng. Ja, det är vi egentligen klara här. Ska vi bara liksom fixa lite saker. Ja. Ser ut som att det är möte.